Stämmer bra. Här ska vi se om Pello skapar någonting direkt. Krig som försöker avsluta. Rättvik vänder spelet och Mickelson får ytan. Och Mickelson tar han sig förbi och Hannesson följer med bra. Mickelson klipper till i mål! Det är ju Tobias Björklund. Det är flera högerskyttar, men den som är... Det är Björklund som drar till också utanför. Kändes kassaskåp säkert, blev ett mål i baken. Det är och sen bra spelat och det är jättebra spelat till Mickelson som gör 2-0 Rättvik. Två riktigt fina passningar, den sista är från Engholm. Är enligt Törnberg, när jag frågade honom i intervjun här inför matchen, så är en kraftigare hjärnskakning. Tyckte att Törnberg sa Engholm kommer och klipper till och den styr konstigt och den studsar i mål. Ett turligt mål från Engholm, den studsar på Tellus spelar och via handen på koronen ser ut som och så in i målen då. Vi går till Plan som drar till i mål. Rasmus Plan 4-0 Rättvik. Lidén med inspelet och där finns Müller i mål. Müller gör mål och då är det reducerat till 1-4. Vilgot Müller för. Ja, här ska vi se vad Mickelson hittar på. Han serverar den där fint och får tillbaka den och straff. Det där är straff för Rättvik. Det är en klar sådan ser ut som här från våran position. Mickelson drar till och den sitter säkert. Han tog inte in så jättemycket där Mickelson. Han placerade in den där med. Där ser Rustas. Samsotov kommer på vänsterkanten. Mickelson med ett snål passning men Samsotov får med sig den ändå. Inspel och så är det mål för Rättvik. Engholm. Elias Engholm och en snål passning av Mickelson. Men Samsotov får med sig den och hittar in till Engholm som... Larsson med lyftet. Hannegård finns där. Ja, Hannegård får den där också. Får han väg ett avslut. Oj, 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 vilket avslut ifrån Hannegård. Och då är det 2-6. Det är två Rättvik-spelare som den ena ställer den andra kändes det som när han slog bom. Och så får Hannegård den ändå. Den går inte till Mickelson. Det är Lundgren som drar till och det är 7-2 för Rättvik.